O-ringen startar med sin första etapp på måndag i Bergaby, men redan idag tjuvstartade man lite med dels O-ringen tjejen, ett lopp bara för tjejer och även ett träningsrace vid Lindvallen. Ja, tjena, vad heter du? Andreas Holmberg. Vart kommer du från? Ja, Falun. Ja, okej. Och du ska springa träningsrace här nu? Ja, så blir det. Är det sista genrepet inför tävlingarna? Ja. Sen så ska det gå bra. Hur har dagens O-ringen tjej gått? Det har gått bra. Jag sprang mamma så att jag mest följde efter. Och ja, kollade så att hon sprang rätt och så. Mest lite så här skugga. Men det gick bra. Ja, okej. Okay. Är inte mamma lika rutinerad som du är? Nej. Hur många år har du orienterat då? Jag har orienterat i 3 år ungefär, okay. Tror jag. 3 eller 4 någonting. Mm. Hur många O-ringen har du varit med på? 2 tidigare, så jag blir 3. Har du för förväntningar på O-ringen här i Sälen? Jag har inga så direkta förväntningar, utan att ja, det ska bara bli kul och lite annorlunda terräng. Ja. Ja, hur tycker du terrängen var då? Liksom, vad skiljer det sig från vanlig orientering? Det var liksom att man var tvungen att läsa mer på brunbilden och ja, inte så mycket på detaljer som man är van vid. Så slog du mamma i spurten då? Ja, det tror jag. Jag sprang ifrån henne från sista, så jag vet inte riktigt. Ja, härligt. Du får lycka till resten av veckan. Vilken klass springer du? D20. Okej, lycka till. Tack.